fortsatt spel från. Elva, tre mot Pixbo, vad säger man? Urladdning, bra spel. Riktigt skönt. Men måste det ändå vara mer än någon förväntar sig? Ja, det är 11 mål gör man inte så ofta, men det kändes bra. Det känns bra hela veckan här efter Champions Cup, så vi spelar riktigt bra idag. För egen del, fanns överallt på banan? Ja, kändes det så. Kanske var så. Men det kändes bra för egen del. Jag kände mig bra i kroppen och så det är bara springa på. Pixbo sa att de skulle vara snabba så ni inte skulle orka. Vad säger du om det? Ja, alltså inget ont om dem, men vi kändes extremt mycket snabbare och rappare idag. Nu är det inte långt kvar nästa match, AIK. Mm, kul med tätt med matcher. Det är lätt rehabträning, imorgon heter det lättare träning sen igen på tisdag för att spela en match. Så träningarna blir ju inte så mycket spel och sådär, utan det är små detaljer man slipar på och håller kroppen i trim. Så kul med match igen. Har vi sett det riktiga storheten nu? Ja, men det här är ju någonstans där vi ska ligga, det är det jag tycker. Då får jag tacka så mycket. Tack själv, tack.